Ja, hej allihopa. Då är det påskrappen. Hej, hej. Säg mamma. Mamma. Höna. Kyckling och tupp. Och hönan. Hare och sill. Hare och sill. En som smakar som av dill. Ansjovis och ägg. Ansjovis och ägg. Godis. Get. Bäs. Kaviar. Lamm och lax. Lamm och lax. Och påskmust. Och julmust. Och påskkort. Nej, jul. Och påskägg. Nej. Och påskrift. Okej. Och påsköl. Precis, nu är det påsk. Och påsklov allihopa. Ja! Jag är ledig. Ha det gott.